Jag heter alltså Joakim Jardenberg, ät Jocke på Twitter. Jag har rötter i mediebranschen, jag var med och satt upp Aftonbladet.se en gång i tiden. Har jobbat i den branschen i flera år, jag har tröttnat på dem och idag är jag väl vad man får kalla någon slags tung seniorkonsult åt många traditionella svenska företag. De kallar mig för vd-viskare, de kallar mig för social media therapist, de kallar mig för en massa konstiga saker. Men jag arbetar också med myndigheter, till exempel så har jag varit med åtminstone på marginalen med det arbetet som UD gör nu med OpenAid och jag är en ivrig öppen dataförespråkare på så många håll jag kan. Jag har också varit i till exempel i Egypten i oktober-november och sett vad den här kraften som internet är, vad den kan medföra och vad den kan leda till. Och sen jobbar jag väldigt mycket på egen hand också. Skit under naglarna, spaden i marken. Sänder live ifrån konserter på Helsingborgs konserthus, bygger sajter tillsammans med vänner, pro bono-uppdrag. Jag lägger säkert 60-70% av min tid på sånt som bara känns nyttigt och viktigt. Och det jag ska prata om här nu idag, det är på svenska då, så får vi väl kalla det kanske för Aristoteles 2.0. Jag tror att vi är inne på en fantastisk spännande resa nu. Och en del av det jag säger här nu, det kan möjligtvis upplevas som en slags krigsförklaring nästan, åtminstone där jag kommer att avsluta. Det är mycket bra som händer, men det kan hända mycket mer. Det handlar egentligen inte om att utan det är lite grann som Johanna Berg sa här, att förväntningarna är så höga nu och förutsättningarna är så goda. Så jag tror inte att vi behöver nöja oss med det vi har idag och det vi gör idag. Men för att prata lite grann om de här förutsättningarna så tänkte jag börja med två byggstenar som jag tror att väldigt många kanske känner igen här och har sett tidigare i olika sammanhang. Två byggstenar som leder till ett behov, ett önskemål, en förväntan och ett konstaterande egentligen. Men om vi börjar med den här snubben då, Aristoteles, jag ska se om jag kan köra presentationen härifrån. Jag gillar teknik, jag tycker det är kul. Borde funka så här kanske. Ja, kolla här. Shit, häftigt. Han har sagt väldigt mycket klokt. Det vet ni, kan hitta citatsamlingar. Ni känner igen honom va? Ska vi gissa på vilken grek det är? Någon som vill, ni kan hugga till med random Greek guy och så säger jag till när det är rätt. Alla brukar gissa på, då säger jag det, alla brukar gissa på Platon först och det är det inte. Sen brukar Sokrates komma som god tvåa, det är det inte heller, utan det är Aristoteles. Aristoteles handlade mycket om kunskap och lärande. Och någonting som inte han har sagt själv, men som han har sagt om honom, det är att han var den sista människan att veta allting som fanns att veta. Jag menar, smaka på den tanken lite grann, vad häftig den är. Tänk att veta allting som finns att veta. Att aldrig liksom egentligen behöva promenera till ett bibliotek och slå upp någonting, utan vi har det här inne. Det är ett tag sedan. Ett tag sedan det var möjligt. Den första boken om information anxiety skrevs redan 1984. Och långt innan dess så gick det ut för. Det finns inte en chans för oss idag att vara Aristoteles om vi bara ska använda den där lilla valnöten. Och det är det som någonstans är kärnan i Aristoteles 2.0. För det händer saker idag. Och en sak som händer väldigt tydligt är att när det gäller människan och maskinen i samverkan så är vi på väg emot ingen friktion överhuvudtaget. Tekniken är så oerhört tillgänglig och så väldigt enkel idag. Så att vi är faktiskt på väg mot ingen friktion. Drömmarna och visionärerna, de som tar betalt för att åka runt som framtidsspanare, pratar om att vi ska koppla in elektroder i hjärnan. Jag menar, vi behöver faktiskt inte göra det när vi har den här rackaren i fickan hela tiden. Men låt oss titta lite grann på det här med friktionen. Har vi ljud utifrån datorn? Oj. Vad har jag där? Men vi har ingen bild. Vad är det för något? Ja. Det här är en film. Ni kan gå in på YouTube och hitta den filmen sen. Det är en film som heter Iris 11 months plays with iPhone. Och det är alltså en liten tjej som heter Iris. Hon är 11 månader gammal. Och hela det här lilla filmklippet börjar med att vi ser att hon trillar. Liksom, så hon kan inte stå upp än. Men hon kan redan få igång iPhonen. Hon kan redan öppna den här maskinen. Hon kan använda den. Hon kan hantera den. Och Iris är långt ifrån ensam. Tittar vi på statistiken, internetstatistik.se är en fantastisk sajt. Där hittar vi en rapport som heter Svenskarna och internet som nu har gjorts i flera år. Och en av de sakerna man tittar på där, det är det man kallar för internetentréålder. Alltså när börjar svenskarna använda internet? Och 50% av 4-åringarna använde internet under 2010. Året innan var det 5 år och året innan dess var det 7 år. Så det här går ju neråt.
Det är ingen tvekan om att den generationen som växer upp idag, de växer upp med ett helt annat förhållningssätt till tekniken och vad den kan göra för oss. Men det är faktiskt inte bara dem det handlar om, utan vi är så här lite galna allihopa. Jag tror ni kan se likheterna här kanske. De här bilderna är från 24 timmar efter att iPhonen hade släppts. Då spreds det ett sånt här internet-meme, ni vet, lick my iPhone. Det spreds som en löpeld, som en skogsbrand på nätet. Och vad de gör här, det är ju, alltså den här lilla tjejen är ju inte medveten om vad hon gör, men de här är ju det. Va? De tar medveten ställning till att slicka på sin iPhone för att visa vilken känsla de har för den. Vi är ju vana vid, jag vet inte, ni som har varit med länge, ni kommer säkert ihåg den här YouTube-filmen som visar sig vara fake med killen som slår sönder tangentbordet så här liksom. Det är ju den bilden vi har av teknik egentligen. Men det här är den nya bilden, det här är det nya som händer. Det kommer nya prylar hela tiden som förändrar de här förutsättningarna, som gör det till ännu lägre friktion. Och det handlar inte om Steve Jobs, det här reality distortion field, utan det handlar faktiskt om att de här prylarna, de löser väldigt grundläggande behov hos oss. They just works. Steve Jobs nya ledord så här, it just works. Och det är faktiskt så. Min mamma kan gå in i vilken affär som helst, köpa en iPhone och hon är ute på internet på ett ögonblick, eller en Android för den delen. Får balansera lite grann. Så jag tror vi kan vara ganska överens om att vi rör oss ner emot ingen friktion överhuvudtaget. Och med det följer en massa förväntningar. Med det följer en massa krav. Om jag kan komma åt vissa saker via den här maskinen, varför kan jag inte komma åt allt? Och det är den andra byggstenen här egentligen. Det är det här med, alltså nu när vi har alla de här fönstren överallt och vi använder dem för att komma åt det där ute. Vad är det då vi kommer åt för någonting? Vad är det vi bygger? Vad är det vi konstruerar? Och då har jag lånat ett begrepp ifrån Kevin Kelly. Det finns en presentation på TED.com som han höll 2007 där han pratar om The One. Många tar fasta på machine. The One Machine är det han pratar om. Men det är egentligen The One som är grejen. Och det är den här bilden av vad vi bygger tillsammans. När vi varje gång vi klickar på en like-knapp, eller varje gång vi kommenterar en artikel, eller varje gång Kristina Alexandersson lägger upp en ny fantastisk bloggpost om Creative Commons. Allt det här fyller på den här maskinen med information. Google har redan fyllt på maskinen med 10 miljoner böcker. Deras idé är att all världens kända böcker, 129 miljoner böcker, ska in i den här maskinen. Mark Zuckerberg har kopplat ihop redan någonstans mellan 650 och 800 miljoner människor, pushing en miljard liksom så här. Och hans idé är att alla människor som är uppkopplade ska kunna kommunicera via den här The One. Vi bygger den här hela tiden, och ska vi försöka sätta något slags mått på den, så pratar man nu om, med Kevin Kellys beräkningar i botten, att någonstans runt 2035-2040 så kommer kapaciteten på den här The One och motsvara kapaciteten hos 6 miljarder mänskliga hjärnor. I fråga om lagringsutrymme, överföringskapacitet, länkmöjligheter med synapserna och så vidare. Så det här är en fantastisk produkt vi håller på att bygga. Och vad den egentligen gör, det är faktiskt att den gör oss lite grann till Aristoteles. För via det här fönstret så har vi tillgång till all informationen. Vi har tillgång till allting som finns att veta. Vi blir lite grann som Stålmannen, eller hur? Och vi är det inte bara när vi sitter vid skrivbordet längre, utan vi är det precis överallt. Och det här är som en drog. Den här drogen, den flyttar till och med in i vardagsrummet. Ska du köpa en TV idag i USA, så går du kanske in i Best Buy-butiken och köper en Google TV. För det är klart, har du en stor skärm på väggen, varför ska inte den vara ett fönster emot The One? Det här är ett krav som vi bygger upp. Varannan Samsung TV som säljs nu, säljs med internetkapacitet. Vi är där idag, vi ställer de här kraven. Varenda pryl kräver vi ska ge oss access till den här maskinen. Och då är frågan vad som händer i andra änden när vi inte hittar allting vi vill där. Alltså det, man pratar lite grann om så här, jag bloggar, därför finns jag. Men frågan är, finns det som inte finns i maskinen? Och jag tror att det spelar oerhört stor roll när vi pratar om kulturarvet. Finns det kulturarvet som vi inte kan hitta här? Finns det överhuvudtaget? Jag är inte så säker på det. Och då, de här två enkla byggstenarna, det finns, jag skulle kunna hålla på en vecka, det finns många fler, men två enkla byggstenar leder till att det finns saker som behöver göras här och nu idag. Och
vi ser den här rörelsen, den är redan igång. UD pratar OpenAid. Mest imponerade är jag förmodligen fortfarande av USA och Sunlight Foundation. Alltså de som vi har tuffast med här, juristerna, de har gått ihop i en stiftelse i USA och driver de här frågorna stenhårt om att all data ska göras tillgänglig. Mycket myndighetsfokus fortfarande, mycket fokus på alltså myndighetsinformationen, government information, public information. Men det här smittar ju av sig, det här sprider sig. För vad många av oss märker här som är på sådana här hack-event och sådär, det är ju liksom, man pratar om the data is the new oil, men det är ju faktiskt så här också att det här är förbaskat kul. Vi hittar en slags skön symbios mellan nytta och nöje. Och det här är starka drivkrafter. Det är drivkrafter som jag ser hela vägen in i gamla stelbenta myndigheter idag. Att man upptäcker att det faktiskt är roligare att gå ut med den här vägen. Lite grann det som jag tyckte man känner när Johanna pratar om hur det går till på Riksantikvarieämbetet idag. Det är roligare att göra rätt än att göra fel. Så ska man då försöka koka ner det här lite grann. Alltså jag tvekar inte en sekund och säga att om det inte finns online, om det inte finns tillgängligt på nätet, så är det helt bortkastat. Och det driver vi på lite olika håll. När det gäller myndighetsdata så har vi PSI-direktivet till exempel. Och det skulle väl vara fan om vi inte snart hade piskat både SMHI och Lantmäteriverket till lydnad här och fatta att det är faktiskt vårt data. Men det trycker vi på, det är push. I andra änden så har vi alltid kommersiella datat. Där jag hoppas då att vi lever lite grann med en slags pull-metodik istället. Vi försöker visa där att det gör mindre ont att släppa på datat än att försöka hålla på det. Och om inte det hjälper så får väl Darwin hugga in och hjälpa oss och låta de affärsmodeller som bygger på en gammal sluten metodik gå under helt enkelt. Jag tror att vi ser det hända. Men vad gäller då? Det finns massor av andra element här. Men när det gäller vårt gemensamma kulturarv, vad kommer att hända där? Och nu ser vi ju här, det finns en fantastisk framåtriktning. Men jag tror ändå att det går lite för långsamt. Jag tror att vi kommer att se den här armén av människor som säger det här är min data. Det här är värdefullt för mig. Det här vill jag göra någonting av. Och med all respekt för Riksantikvarieämbetet och för idéerna om att det här måste gå till på ett visst sätt. Ja, så länge vi ser att det går framåt så kanske vi sitter ner i båten och väntar. Men den generationen som växer upp nu, den generationen som Kristina Alexandersson beskriver här bland annat. De kommer att plocka in det här. Och då vill jag liksom bara någonstans slå ett slag för att vi ska försöka smörja det här så mycket som möjligt. Släppa ut så mycket data som möjligt. Och göra det här enkelt, för att de kommer att ta det i vilket fall som helst. Det kommer att hända. Tro mig. För den här lilla tjejen här, hon kommer inte att nöja sig med någonting mindre när hon växer upp. Än att få den här möjligheten. Och det är väl lite grann så att man skulle kunna omdefiniera det här. Att en gång i tiden så var det Aristoteles som var den enda som visste allting som fanns att veta. Och jag tror att vi kommer inte att nöja oss med någonting mindre än allting. Så, tack.